jättegärna, Maria. Fipplar ut dem lite grann. Wow! Beroende på vilken bana du har. Kör! En ytterbana uppför sig alltid lite annorlunda på grund av att du har en annan grej på sidan mot den spelande banan. Som vi tycker att det var. Och de sopa allt de kan för att inte helmissa. Ja, ah, de fick bort den i alla fall. Det krävs lite bättre spel från Sundsvall från början. Jag vet inte om det är spelarna eller om det är isgivning eller vad det är. Men jag säger till att Sundsvall nu ändå har en ganska bra chans att ta två på det. Sista stenen i fjärde omgången. Jag behöver inte sopa, det är lugnt. Oj. Swish. Ja. 3-1 efter fyra omgångar. Ja, riktigt sten. Den har ingen linje alls. Den har ingen fart riktigt heller. Det är risk att de knackar in en till faktiskt. Jag vet inte, jag hörde inte riktigt beställningarna på farten. Nej. Jag tror nästan allt upp till hackfart funkar ganska bra. Men börjar du komma med sarg, då är det jättestor risk att spelstenen studsar ut i boet. Ja! Nej, nej, nej! Inte ett drag! Alltså den här tycker jag känns jättetung. Ja, det där var inte jag med på riktigt. Men ja, Vi kör så här. Sista scenen i sjunde omgången. Någonting träffar den i alla fall. Ja, säkert ganska bra. Ja. Jag tycker. Ja då, och gör den. 5-2 till Göteborg. Grattis! Tack så mycket. När kände du att ni skulle vinna den här matchen? Det kände jag nog hela matchen. Det kändes som om det var de som jagade hela matchen. Det kändes faktiskt som vi hade en magkänsla. Härligt. Sundsvall hade en hel del missar. Ni spelade mycket säkrare spel. Så upplevde du också, förstår jag. Ja, jo. De missade ganska mycket. Och vi missade inte alls lika mycket. Ja, vi körde på det säkra spelet som vi vet att vi klarar av. Så då brukar det gå bra. Helt rätt. Det gäller att ha lite koll på läget, säg. Ja, jo, precis. Ja, och var ska det här sluta någonstans? Förhoppningsvis i final och sen till Sochi. Ja, det får vi hoppas. Ja. Tack mycket. Tack så mycket.